kul att få välkomna till min här. Det är så underbart. Jag vill verkligen visa er vad som verkligen händer här ute. Här är mina solen nästan obefintlig, men det är vår egen sol. Jag ska visa er nu. Här kan vi bada, även om det är kallt. Där var vi i ritningen. Så nu ska vi bada allihopa. Välkomna! Efter alla dessa lammfärsbiffar som jag ätit i natt, så ska vi se hur våra ungdomar överhuvudtaget kan utvecklas och bada som de vill i vår egen miljö. Katt. Liam, do it. Det var patetiskt. Jag ska gör det. Ska man gå upp och hämta min hand? Ja, hoppa först. Hoppa först och dö. Vad är klockan? Ja, det är... Det är 10.